Strikande Byggnads och Sveriges Byggindustrier nu återupptagit förhandlingarna efter några dagars ilska sedan senaste medelbudet som avvisades av facket. Byggnads backar om lönekravet på 3,2 och accepterar de 2,2 eller 590 kronor som LO och Svenskt Näringsliv kommit överens om och som är samma nivå som industrin respektive handelsanställda fått. Så förhandlingarna pågår alltså fortfarande.